Ja, Gura, 2023 igång äntligen den här dagen. Hur var den? Kallt, men roligt ändå. Det var väldigt kul att det var så många som kom. Och gjorde ett väldigt bra jobb för att få en sån här träning och faktiskt bli väldigt rolig. Första träningen på året brukar vara ganska tråkig annars, så det är lite segt att komma igång med det. Det var väldigt roligt att som sagt så många kom, och det var ett väldigt bra liv tycker jag, så att all heder till dem. Träningspasset då, hur kändes det efter ledigheten? Men det är väl alltid lite segt, lite sega ben, och det blir inte lättare för varje år som kommer. Men man får bara gräva lite i det jobbiga, och så snart kommer man igång. Vad ser du fram emot nu då, de här kommande veckorna? Ja, men nu kommer väl fansen varje träning, tänker jag, och gör det här varje gång. Så att det ser jag fram emot. Jag hoppas vi får det. Tack så mycket. Tack.